När man håller på så inser man ju att det man ska göra är ju att göra det man själv tycker är roligt. Det låter ju självklart, men det är inte alltid så man gör kanske. Man testar sig fram, man provar olika stilar och sen så till slut så märker man att gud, publiken har ju rent objektivt roligast när jag har roligast. När du började liksom, vilka förebilder hade du? Alltså, det är lite roligt. Jag tror att jag hade ett gäng förebilder när jag upptäckte stand-up från typ Stockholm Live kring millennieskiftet och sånt där. Då minns jag att jag upptäckte kanske, vad heter de nu då? Lasse Karlsson, Fredrik Andersson vill jag minnas var där och Henrik Dorsin och sådana. Och sen så när jag väl började, då var jag liksom en kronisk poddlyssnare. Så då fanns det folk som Petrina, då fanns det sådana som Ola Söderholm och sådana där gäng. Så jag har lite olika generationer av förebilder Just det, just där. det. Jag lyssnade på en podd med, när jag pratade med Simon Gärdenfors i hans podd. Där pratade ni mycket så här om one-liner, komiker och så här. Och det fanns i mitt huvud så här att Mitch Hedberg och sådana här var dina. Men nu låter det som att det är mest svenskar. Alltså jag har alltid varit så dålig på att förstå engelska. Jag minns att jag var hemma i ett mellanstadiet, kanske början på högstadiet, var vi hemma hos en tjejkompis en hel sommar och då hade hennes storebrorsa laddat ner, nu ska vi säga, Steven Lynch, som gör så här lite Ola Aurell-hållet, som gör roliga låtar, och även Pablo Francisco. Så det var typ mina enda referenser till att ha sett engelskspråkig stand-up överhuvudtaget. För det gick liksom inte hemma så mycket. Sen i efterhand har jag ju gillat det jättemycket mer, men det faller också ganska mycket fortfarande på att jag är så jävla keff på engelska själv. Så det blir lättare svenska helt enkelt. Så, men du nämnde Petrina. Det känns som att ni är lite lika. Jag avgudar den människan. Hon gör ju alla rätt liksom. Men jag tycker att hon är väldigt rolig. Jag kan tänka mig att det funkar lite så att det man själv, alltså när man håller på så inser man ju att det man ska göra är ju att göra det man själv tycker är roligt. Det låter ju självklart, men det är inte alltid så man gör kanske. Man testar sig fram, man provar olika stilar och sen så till slut så märker man att gud, publiken har ju rent objektivt roligast när jag har roligast. För att sånt syns igenom. Så i den mån som det stämmer så tror jag att det är för att jag tycker att hon är så rolig. Helt Vad enkelt. är det hos henne som du gillar då? Jag är så himla dålig på det tekniska. Men, gud vilken bra fråga. Hon är en av dem som jobbar hårdast. Hon giggar väl 4 gånger om dagen. Hon analyserar sina grejer väldigt mycket. Hon lever ju för standard. De är ju ett gäng där. Jofi är en sån också. Atto Karlsson är en sån också. Som bara, det är ju 9-to-5 standup. Och jag tror att sånt betalar sig i slutändan. Jag har inte sett att den drar ett dåligt skämt på rak arm. Så att det är väl bara gudagåva slash hårt arbete. När du började då, de första skämten du skrev sådär, hur visste du hur du skulle skriva skämt då? Jag är fortfarande inte alls säker på att jag kan det. Ofta, det tycker jag är så himla kul. För jag kan komma på mig själv med att så här, skriva ett skämt och tänka så här, det här sitter. Det är nyhetsaktuellt och det är lite edgy och det har alla komponenter. Och så går man upp och så blir det helt tyst. Och det tycker jag är en av charmen med det här att så här, sen kanske det handlar om att jag är dålig också. Men jag tycker fortfarande att det finns en levande grej i det där. Att det kan fortfarande gå åt helvete fast man tror att man gör rätt. Så att, det minns jag väldigt tydligt i början också. Då var hitraten väldigt mycket lägre i när ett skämt funkar och inte såklart. Så lite regler har man ju lärt sig och lite vad som funkar och inte. Men det var ju väl bara trial and error skulle jag säga i början. Att det här låter kul i huvudet och sen när jag gick upp så verkar det så att det tyckte ingen annan. Men för du är en intensiv person. Man pratar med dig. Och det är samma sak. Du är ganska intensiv när du skriver skämt också. Jag menar, det är ganska skämttätt. Och sådär. Så det måste ju varit någonting som du tänkte att ja, jag ska skämt, det ska komma ganska tätt då. Ja, alltså inte kanske som en aktiv plan, men jag tycker att, alltså där det kanske också låter självklart, det vet jag inte, men jag tycker att punchlines är det härligaste. Att så ofta som möjligt, jag är ingen storyteller, utan jag tycker att det är
jag vill komma snabbt fram till skämtet av så många som möjligt. Så det är nog bara liksom en instinkt. På samma sätt som att jag berättar mycket godis så vill jag ha, säga och skriva många skämt, kvantitet liksom. Ja, just det. Är det något om det där skämtet som du skriver i början som du fortfarande tänker att det är jävligt bra skämt? Att du är stolt över det? Ja, alltså, nu ska vi det var mycket skit alltså. Nu ska jag försöka komma på något som jag stod för. Men alltså det var faktiskt så att Aron Flam kom fram efter mitt första gig. Det här faktiskt kanske någon gång också. Men det var, och sa att det var en jävligt bra debut. Och sen förstår jag också att det ska man säga till debutanter så att de inte slutar. Alltså man ska ju avrunda uppåt. Men det gick väldigt bra den första gången. Jag har lyssnat på det skämtet och jag minns inte exakt vad det var jag sa. Men det var något skämt som... Nu försöker jag pussla ihop det skämtet i huvudet då, av de minnesbilder jag har. Igår fick jag höra dem gyllene orden, Robin har gått vidare i Idol, men då var jag tvungen att säga det, pappa du är dement, det är inte du som bestämmer det, något sånt kanske, ja, tror jag. Men det är inte svinbra, men det var det första jag sa. Ja, precis. Och där kommer vi in på det här pappa du är dement så här. För att det känns också som att det är en del komiker som kommer in som man ser, som berättar om ja, det här är deras värld, de är verkligen där, men i din värld liksom hos Jimmy Carr liksom att ja, ena stunden är jag singel, andra stunden är jag ihop med det är lite den jag tänket. Jo, det där är svinigtans, för jag kämpar med det där lite grann. För att man tappar också förtroendet för folk, eller man riskerar att göra det om man inte är Jimmy Carr. För då vet ju folk redan att allt han säger är nonsens. Eller jag behöver inte lita på att han är nygift, det kommer bli bra ändå. Men man tar ju en risk också om man alltid är i nonsensvärlden. För då om man sen säger en sann sak så här, men min tjej gjorde slut med mig igår, om det är sant, då blir folk bara, nu ska vi se vad det här ska landa. Så då får man in sig ett hörn när man inte kan säga sanningar. Så att jag försöker och kanske lite lämna det där lite grann. Men det, om jag ska säga ett skämt om vad vet jag, giraffer i rymden, då är det svårt att hitta på en realistisk setup för det kanske. Så både jag tänker på det där. Men jag älskar idiotin också. Ja. Har du blivit mer och mer realistisk när du gjorde din här 45-minuters-showen? Som till exempel... Tänkte du någonting, där tror jag att du pratade om din mamma och sådär. Alltså, tänkte du någonting, nu måste jag ha någon botten här, eller? Ja, precis. Kanske tänkte jag så. Jag minns att jag tänkte i alla fall i banorna av att redan då, att jag ville prata mer om mig själv och riktiga saker. För jag minns att ibland kan det bli en självfyllande profetia. Liksom. Jag sa i flera år så här att mitt liv är inte intressant. Alltså, jag kan inte gräva därifrån. Och det är ju bara en svag författare syn på livet. Alltså det är klart att du kan ju göra allting. Det gäller ju bara att hitta vinklarna. Det gäller bara att hitta absurditeten i de små sakerna som händer i livet. Så det var ju bara fel från min sida. Men det gjorde också att jag kunde skriva knasigare saker kanske. Men jag minns att jag då tänkte mig att jag ska försöka hitta saker på jobbet och hemma i min relation och med relation till familjer och sånt där. Så att redan då hade jag börjat tänka i de termerna. Men då precis som nu så tycker jag säga att jag blandar ganska mycket egentligen. Ja, just det. Vi kommer in på din show där så småningom. Hur kan det gå till när du skriver ett skämt? Jag tycker du har ganska starka punchlines där. Så börjar det med punchlines eller börjar det med en idé? Var är det oftast du börjar? Ja, väldigt kort från tanke till färdigt skämt skulle jag säga. Jag har väldigt kort tålamod med att så här, det här ska jag marinera en tanke och det här kan bli något på sig. Utan när jag är i så här, fan vad sjukt det är med de här reglerna när man är en bastu liksom. Om jag bara kommer på det och bara tänker, det är ju rätt sjukt alltså att man, det är fräschare att vara naken än att ha byxor. Så är det inte i övriga livet liksom. Men då kan jag inte liksom säga, men det ska jag ge nästa arbetsvecka. Då har jag skrivit klart det inom 4 minuter. All right. Skulle jag säga. Och det är ju verkligen både på gott och ont. Men jag märker att det är så jag funkar. Annars glömmer jag bort vad som var kul. I princip. Ibland kan jag påminna mig själv så här. Nu stod det i mitt sms till mig själv. Det WC Anka. Du vet den här produkten. Det är så äckligt egentligen. Det är bara det. Där kommer jag ihåg vad jag menade. Det är äckligt att det ska vara en tanke. Alltså du vet. Det är ju ett skämt. Men det var bara en tanke. Så ibland låter jag mig själv få komma ihåg en tanke. Och där kanske kan bygga in något annat så här. Hygienparti eller djurparti eller något. Så jag har ingen färdig tanke. Men i regel så går det väldigt fort. Ibland går det ut på X.
Och ibland så går det in i stand-up-dokumenten liksom. Just det. Bara, så, bra, klart. Just det. De där exemplen som jag tar, det börjar ju med den här ankan och sen så hade de med bastun, att där börjar de med en attityd, verkar som. Fan vad konstigt, eller vad knäppt det är. Ja. Sjukt det liksom. Att det är nog verkligen så. Varför är det en anka? Det är så otroligt märkligt. Hur presenterar de det? Nej, det här får vi fan grotta vidare i. Ja. Så ska jag säga, det är nog verkligen sant. Ja. Sen har du den här, sen jag tänker på ett skämt, det kan vara ur din show. Mm. Som jag tänker på, det är ju inte en attityd, men det tyckte jag var så jäkla genialt, det här att du ska bada och så möter du motorbåt. Jag vet inte om jag kommer ihåg det här, så att, men så tänker jag så här att du är lika farligt för, alltså motorbåten måste ju tänka samma sak. Den är ju lika rädd som jag, eller någonting sånt där. Det är ju jävligt dumt alltså, men det är precis. Alltså, som man fick lära sig när man var liten, att djur, den är lika rädd för dig som du är för mig. Ja, just det, exakt. Ja, den är ju verkligen på nonsenskonto, tror jag. Det här har ju inte hänt att jag har blivit rädd för motorbåt. Men folk kan inte minnas den lilla känslan. Det är också så konstigt, den där jag tänker på, den där sägningen som man fick höra. Mm. Alltså som lugnande, så här, den är lika rädd för dig som... Ja, det är så här, är det bra då? För irrationella människor är ju rädda. De är helt livsfarliga. Ja, just det. Alltså en rädd människa är ju psykotisk. Mm. Ja, tack mamma för det här tipset. Ja. Hur går man alltså rädd också? Ja. Den är inte bara giftig. Ja, just det. Superroligt tips. Ja, just det. Ja, men det tyckte jag var häftigt. Alltså det var lite som Steven Wright jobbar, att han jobbar med... Jag tänker på det här... Jag hade sönder en spegel. Det sägs ju 7 års olycka, men min advokat tror att jag kan komma undan med 5. att han blandar liksom den juridiska världen med den liksom, där man har, vad heter det, vidskepp och sådär, va. Och det är lite som du gör. Du blandar den här så att säga, ja, också vidskeplighetsvärlden, ja, eller mammas goda råd med möta en björn i skogen. Exakt. Helt oapplicerbart på den här situationen. Nej, det, ja. Vilket underbart skämt, det har jag inte hört. Jag var med i en radiosändning så här, och de skulle säga så här, se ett skämt som du tycker är kul. Då sa jag det själv, jag tycker inte det var kul. Det är råsig radiomänniska. Nej, men sen så det här med din show då, alltså 45 minuter någonting, det är det som finns filmat i alla fall. Jag vet inte hur lång det var egentligen, men hur var det då att gå liksom från köra 10 minuter, 15 minuter? Var det så att du jobbade upp ett antal minuter och sen hade du tillräckligt med material, eller? Alltså, som jag minns det så var det så att det är en intressant bransch. Det här funkar säkert i alla branscher, men när man tar ett steg så är man rädd att folk ska tänka, vem tror han att han är? Och sådär. Så den tanken minns jag var en anledning till att jag väntade något till år. För att jag var så ängslig på vad andra skulle tycka. Men när jag väl tog tag i det, då bokade jag liksom med en producent och kompis att så här, det här vill jag göra om 9 månader. För att jag hade hört några prata, jag hade hört det i olika sammanhang, att det är ganska smart för att alltså, ge sig själv läxor och slutdatum och deadline och sånt där. Mm. För det finns ju inte riktigt i stand-up. Det går ju bara att puttra på i 20 år. Mm. Men om du skapar dig själv liksom anledningar att skynda på och sånt där, så blir det av. Och därför blev det av. Så då visste jag så här, fan, nu är det bara 6 månader kvar. Det börjar bli dags att skapa en struktur eller ha någon tanke om vart jag vill landa och sånt där. Så att väldigt mycket var faktiskt, jag hade en lång tanke, i värsta fall så drar jag gammal skåpmat. Mm. Men till slut blev det faktiskt så att det blev så kul att skriva nytt. Och jag tycker också att det material man spyr minst på är inte ens bästa utan ens nyaste. Så det var mycket roligare att skriva nya grejer, även fast det skulle bli liksom min första liksom, både turné och filmade föreställning själv. Så att jag slutade med att åtminstone hälften hade jag, skrev jag liksom ett par månader inför eller sånt där. Ja. Ja, just det. Hur tänkte du med dramaturgin där? Och liksom, när jag har gjort en show, det var Tänk Punk som jag körde 2006, som jag fortfarande kör på, ja, ni ser det här. Och då hade jag spelat inför lite folk, jag hade lite olika provföreställningar. Då såg Isak Jansson den, då så sa han liksom, att du borde dela upp den i olika akter. Liksom. Mm. Delade upp den liksom, jag tror, i 5 akter, så innan varje akt så var jag, kan ha varit 6. Så innan varje akt var jag jättetydlig med, och varje kanske var 7-8 minuter, att jättetydlig med att det var Isaks förslag, att det här handlar det här om. Ja. Och då visste jag, sen hade jag några så här,
av de här grejerna, här borta har jag det här, den här rutinen, och då vet jag att jag hämtar hem dem. Hur tänkte du? Var det något så du tänkte? Eller hur? Ja, men så här, jag fick också hjälp utifrån. Mm. Och jag, folk ser olika på det där, men jag har alltid dragit mig för att skriva med andra. Eller om någon säger så här, här kan du få en tag till det där skämtet. Då säger jag alltid nej, för att jag inte vill riskera att börja tumma på att det är mitt eget material. Jag tror inte att det är någon risk, men hellre att jag inte tar den. Liksom. Men i det här fallet så tog jag hjälp av Björn Edgren. Han är på tok för stor för att skriva ner på min nivå. Men han skrev alla sketcher i Melodifestivalen och skrev Leif och Billigt föreställning och sånt där. Så jag satte mig med honom och drog igenom hela föreställningen. Och så kom han med den typen av, det var inte delar in i akten, men det var liksom förslag på bågar som man kom tillbaks till och några callbacks. Och inte rena skämt nödvändigtvis, men så här, den typen av serie utifrån. För när man sitter i det där, de här jävla dokumenten och papperna och vad ska jag välja bort och vad ska jag välja inte, då tycker jag att det kan vara svårt att skapa en dramaturgi själv. Så det, jag tycker, så kommer jag alltid göra. Och så kommer jag alltid rekommendera andra att göra också, för att det är inte fusk. Nej, liksom, det är ju svinbra att få ett uppifrån perspektiv från någon som inte har sett en senaste 7 år. Liksom. Mm. Jag såg ju som sagt på Fotbollsmorgon för några veckor sedan. Någonting sånt där. Och du är ganska aktiv på Twitter. Du är med i Svenska Nyheter. Alltså, jag kommer ihåg någon sketch där Messiah Hallberg intervjuade dig om Västar till exempel. Mm. Så här. När du är med så där, är du med då som komikern Robin Berglund? Känner du så här, nu måste jag leverera skämt här vid Fotbollsmorgon? Eller känner du att nu kan jag ta det ganska lugnt här, jag är den jag är? Liksom, eller hur ser du på det? Jättebra fråga. Och jag tampas med det där ibland. Så här, vem vill de? När Per Andersson är med i Nyhetsmorgon och känner att han måste slå kut nu på sig själv varje gång rimligen. Det måste ju vara jättejobbigt. Liksom. Och när man har lagt ribban så högt för trams. Liksom. Mm. Så det är olika skulle jag säga. Om man tar exempel Fotbollsmorgon då är det bara, alltså, det är kanske dåligt ur löneförhandlingsperspektiv, men det var bara present jag fick i knät från ingenstans. Jag gillar fotboll mindre än dig. Mm. Jag är väl lagom fotbollsintresserad. Jag är också ganska i läge där jag är mer trött på fotboll än, det är ingen peak, jag var mer intresserad när jag var 13 och sånt där. Men det bara föll i knät på mig att jag fick komma in och vara den lite tramsigare än de andra. Jag fick lite forma den rollen själv. Jag var med från första avsnittet och nu har vi gjort 450 avsnitt eller något sånt där på 2 år. Så där har jag varit, där fick jag liksom fria tyglar och vara den jag ville vara. Då ska jag säga att det är en klart uppskruvad version av den jag är privat. Och kanske lite mer att man sticker till och har lite spetsigare åsikter än vad jag har annars. Men inte riktigt, inte som på scen. Utan något form av mellanting skulle jag säga. Jag känner inte press på att jaga skämt. Här måste jag ha ett skämt på det här. Jag älskar ju att göra det. Ja. Och eftersom ribban är lägre än vad den är på scen så blir ju ofta, då blir folk mer förvånade och glada när det kommer kanske. Men det finns ju fortfarande utrymme att vara kul där. Men om man till exempel sa då, om jag varit med i Svenska Nyheter och sånt där. Där är det ju verkligen att man är en apa med cymbaler i händerna. Mm. Liksom. Här ska det vara så roligt som det går. Liksom. Ja, men Saja Hallberg intervjuade dig om Västar till exempel. Mm. Har du skrivit den själv? Eller har du jobbat? Jag hade Johanna Wagrell här som berättade att ni jobbar ganska mycket ihop. Så är det ett lagarbete den? Eller Allt det tog ett par säsonger för mig att inse att man måste lossa lite på prestigen för material. Vi pratade om tidigare att det här är mitt. Ingen ska komma här och peta i det. Det får inte vara som i Mello där det är 21 låtskrivare, utan det är jag som står och levererar. Så är det ganska mycket i stand-up ändå. Jag säger det här för att jag har skrivit det här. Liksom. Mm. Men i Svenska Nyheter så är det väldigt tydligt så att man kanske börjar skriva en sak och sen när det kommer ut på ur korvröret på fredagen, då har det gått igenom 5 olika konstellationer av manusförfattare och juridiker och sånt där. Jurister heter det. Ja, det är till och med jurister alltså. Ja, verkligen, verkligen. Fan. Men de här separata delarna, där är det lite mer, skulle jag ändå säga. Eller jag är i alla fall huvudförfattare för dem. Mm. Och sen så handlar det ganska mycket om att det ska funka tillsammans med i det här fallet med Saja. Så då bollar vi, tycker vi att vi är roliga mot varandra och att det finns kemi och sånt där. Ja, så det är mycket, ja, kort svar, det är ett lagarbete, verkligen. Mm. Ja, just det.
Ja, spännande. Skulle kunna prata med dig i en timme till, men jag ska Supergärna. ju gigga snart Ja, exakt. och käka mat. Ja, jag är svinhungrig och jag måste svänga upp något kul att säga på scen också, så vi Ja, behöver just nog det. Ja, det kan vara bra. Det kan vara bra. Ja, men supertack.